Nu är debut för Jonte på tår här i omklädningsrummet. Vi börjar med huggen här. Det här, coronasonnet. Tjena huggen. Min linemate. Hur värmer du upp inför dagens träning? Nej, det blir bra att sitta och surra skit med dig här. Bra, bra. Ingen cykel eller sånt? Nej, det kan bli lite foam roll. Som Vilsby ligger och kör där. Ja, så kan du filma Vilsby här. Allt är förebild inom uppvärmning och sånt skulle jag säga. Så, nu kan vi gå vidare här. Fredén här. Årets rookie, även kallad i laget. Ska vi fråga här hur det är och hur man gör och så här mål som man gör. Har du någonting att säga till Skellefteå Cam? Hej på er där ute. Även stel också skulle jag säga. Han kan skjuta. Har vi här. Ser vi Jocke värma upp där. Som alltid. Har vi Jonsson här. Götlaborg. Så hur känner du din första tid här i Skellefteå? Ja, det känns bra. Ja, du får kolla in i kameran till folket. Okej då. Men vad tycker du är bäst med stan? Den är vacker. Med älven så rinner igenom. Ja, det är det faktiskt. Jag har inget. Det är ett bra svar. Vart är Thai? Ska du verkligen det på engelska? Ja, jag tror det. Kan vi gå till citatmaskinen från Norrland? Nilsson här. Hur känns det? Det känns så t- ja. Man är alltid sur. En sur norrlänning är alltid på morgonen skulle man säga. Men hur känns det här? Det går tungt för dig på ringen inför matchen har jag hört. Börja inte ens. Du är talanglös. Vi kan ändå säga att jag har mest vinster totalt sett i laget. Ja, har vi Gurra här. Även hyllat min defensiva kunskap de senaste dagarna. Du värmer upp. Brukar du göra det? Ja. Ja, Gurra här måste jag säga är faktiskt den bästa jag vet på att värma upp och hålla koll på sin kropp faktiskt. Och på matlagning. Stämmer. Jag börjar lära mig. Här har vi spöket även kallat i laget. Vi har många smeknamn i laget. Oj. Spöket. Jacke Andersson här. Hur känns det? Otroligt bra. Morgonvaken säger jag. Nyvaken. Stämmer. Tidigt på morgonen. Ja. Här var jag uppe typ runt 6:30 skulle jag säga. Här har vi coacherna, de är inte så roliga. Oh, Kiskinen. Kisku. Yeah, here we have our Finnish power, even called Keso in this team, Kiskinen. How are you doing? Good, good, all good. How are you doing? Yeah, I'm good. It's morning practice tonight. I love it. Next question. Yeah, we have a game tomorrow against Luleå. Här försvinner jag. Här har vi Nisse Burström. Även kallad ormen i laget. Hur känns det? Bra. Även fåtalig. En rolig info här att jag trodde Nisse hette Nils i ett halvår. Kommer du ihåg det? Jajamän. Perfekt. Här har vi Holm. Nils. Världens skönaste målvaktscoach. Sent till samling. Vad säger du om det, Broberg? Nej, men som vissa andra har jag varit vaken sedan 6 i morse och sprungit VO2 i Pite, så uppemot uppan. Viktigaste frågan. Vad fick du? Jag slog dig. Bryt. Kör, check. Kom igen, nu får du visa det. Kan du säga stress fracture i ryggen? Nej, jag har ju skämt ut engelska redan. It was a stress fracture, I think it's gone. Yeah. Yeah, here we got Ty. Have you tested Pite Palt yet? No, because you said you're going to make it for me. Okay,